Jag tänkte förklara hur man gör en mirror på ett objekt. Hur man alltså tar bort ena sidan och gör så att den speglas på den andra. Det är vissa som har haft problem med det och det kan vara bra att ha en video bara kolla på för att se hur det fungerar. Så här, ett simpelt objekt som är uppdelat i två, och med det menar jag att det är ett streck eller en edge som går rakt igenom hela objektet. En edge loop som man bara kan ta bort. Om ni inte har det på det viset och vill göra en mirror så får ni helt enkelt fixa till så att det blir en edge rakt i mitten. Någonting som kan vara bra innan man gör det här också är att man kontrollerar så att den är rak, men vi kan börja med att ta bort halva objektet. Så jag väljer, högerklickar och väljer face. Jag går in, trycker på space och så går jag in i front view så att jag ser den framifrån eller bakifrån eller vad den nu har roterat den i. Och så väljer vi bara halva. Ända ut in till kanten ungefär. Kontrollera så att vi fått med allt och inte tagit med för mycket. Och så trycker jag bort delete. Nu ska vi kontrollera så att den här kanten som är i mitten här nu är helt rak. För den behöver vara helt rak för att det ska bli som det som vi vill att det ska bli. Så då dubbelklickar vi när vi har valt edge. Alltså högerklickar, väljer edge och dubbelklickar på en utav de border edgesen som man kallar det. Tryck på R så att ni får fram scale och så drar ni i den axeln den pekar mot, drar den till mitten så att allting blir helt rakt. Om man hade haft den lite roterad som nu till exempel och inte fixat till det så hade det blivit konstigt, men nu när vi tar scale så kommer vi dra den så kommer den, man kanske inte ser så stor skillnad, men den blir helt spikrak och i mitten här. Det är det syftet med det. Vi väljer objektet och så gör vi en mirror. Så vi tar, först måste man välja polygons här uppe. Vi väljer mesh. Så längst ner finns mirror geometry. Jag klickar på fyrkanten här så att vi väljer vilken axel den ska speglas mot. Då vill vi att den ska komma hitåt. Då vill att den ska gå härifrån och flyttas ditåt, speglas ditåt helt enkelt. Då ser vi här nere våra axlar X, Y och Z. Då är det ju X-axeln uppenbarligen. Om vi ser X-et så vet vi att det är plus. Tvärtom skulle vara minus. Så där den pekar åt här nere är plus. Då klickar vi X plus. Och det är samma sak för alla vinklar, man får helt enkelt bara lista ut vilken vinkel det är man mirrora den till, eller spegla den till. Behålla allting som det är förutom det och ställer vi mirror. Och så ska det vara färdigt. Ibland kan det bli att saker sätts ihop och sådär. Jag kan visa hur det brukar se ut. När man gjort en mirror så ser man att man får en, här i channelboxen så får man en input. Polymirror 5. Jag har gjort det några gånger innan. Så finns det ett värde som heter merge threshold. Om jag slår upp det nu så skulle vissa saker mergas ihop. Ni ser här. Därför kan man ändra det och det kan bli när man har små detaljer och sådär och objektet är väldigt litet så kan det bli sådana problem. Då går man bara in där och drar ner det värdet tills det blir, jag tror vi hade det 0,1. Så blir det bra. Man kan även dra ner det, ja, här händer det lite, så där kan vi ta 0,05 kanske. Där ser vi att den är inte mergad längre. Så vi vill inte att kanter som inte ska vara mergade ska vara ihop helt enkelt. Så det får man sitta och kontrollera innan man går vidare. Jag tror det ska vara rätt. Det där var med meningen. Så. Och det är principen av mirror.